Mbak Sis dan Mas Bro, selamat datang di channelnya banget. Oh, sorry, ya musta ber prata svenska idag. So, välkomna till ngatini kanal. So, jag kommer att prata svenska idag. Men det kanske blir fel. Så jag ska lägga till texten på indonesiska på ner under texten i den här. Så men jag behöver hjälp från min vän. Så jag ska välkomna min vän Fidi Ratnapuri. Iyan. Tada! Hey. Yeah. Tack för att du kommer tillbaka till min kanal. Ja, men absolut. Ja, och tack så mycket själv. Jag vet inte hur kan svara. Du kan fråga mig, men bara lätt frågor. Så jag ska fråga dig lätt frågor. Ja, jag kommer att försöka svara på frågorna. Vad bra, men jag är inte svensk. Men din man är bättre. Ja, absolut. Min man har livet i Sverige för hela livet. Så, ska vi börja nu? Ja, då kör vi. Så, hur är läget? Jag mår bra. Kan jag svara? Ja, absolut. Själv? Ja, det är bara bra med mig. Har du... Härligt! Yes. Ser du? Hon är jättebra! Nej! Vänta! Solen skiner. Solen skiner och solen ramla. Vad heter ramla solen? Nej, inte ramla. Vad är sunset på svenska? Jag glömde. Okej, kanske vi måste byta plats och vi måste stanna, så vi kommer att här. Jag vet inte, jag måste ganti plats lah. Okej, så nu fortsätter vi. Så Kristel, vad är dina aktiviteter nu? Vad gör du? Eller studerar eller jobbar hemifrån eller? Jag har studerat svenska nu. Jag har studerat svenska för ungefär 4 veckor på distanskurs i SIFA, Stockholm intensiv kurs för akademiker. Ja, kanske. Och vilket nivå? Jag är i D-klass nu. Men jag sen... Det är den sista. Eller? Jag vet inte. På SFI, ja. Så hon är redan jättebra. Men nej, jag känns jättedåligt att grammatiken och så adjektiv, substantiv. Jag vet inte. Så men
Ja, det är svårt också att studera hemma, hemifrån. Därför jag har barn. Och sen vi har jättelite plats. Så jag kan inte hide. Gömma sig. Gömma sig. Jag bara sitta i meja makan. Bordet. Ja, bordet på köket. I köket. Och sen kan ibland barn, min barn är ramlar, inte springa nu. inte än, men jag klippar och titta på YouTube-kanal med Bolibompa och sjunger, så jag kan inte koncentrera. Och jag också måste laga mat för min barn och min själv, min man också. Och städa. Och städa. Och jag också gör tempe. Kan du tempe? Ja, jag, den bästa indonesiska mat. Kanske. Och ja, det är det. Och hon gör den bästa indonesiska tempe. Tack så mycket. I Stockholm. Hoppas jag. Jag har startar min eget företag. Men det är inte så lätt. Inte så lätt. Men det är inte så stor. Bara jättelite. Det är bara hemgjort. Men jag måste studera också hur man rapporterar till Skatteverket och hur man betalar för moms, skatt och sen. Ja, oj, det är jobbigt. Kommer klara sig. Men jag kan. Och också, kan jag också fråga till dig? Ja, absolut. Vad gör du nu? Jag studerar just nu. Jag studerar på universitet. Mm-hmm. Jag studerar svenska som främmande språk. Mm-hmm. Där är programmet. Var? Mm-hmm. På Stockholms universitet. Mm-hmm. Så det är jätte jobbigt. Ja, jag jobbar lite i restaurang, så som restaurangbiträde. Och jag har också precis lanserat en kanal. Om jag kan. Ja, vi måste berätta också om min ny kanal. Din? Nej! Apa min? Apa your? Din! Oh ja! Du måste berätta om din ny kanal nu. Ja, men tack! Det är bara en liten projekt som jag har. Och det heter Belajar Swedia. Så det är en Instagram som har väldigt, väldigt grundläggande svenska. Så jag kommer att skriva i det är där. Instagram. Och till dig som vill lära dig svenska, eller om ni är indonesiska och vill veta någonting om svenska. Så du kan kolla på kanalen. Ja, det har hjälpt jättemycket. Jag också tittade på många filmer. Och sen jag kan uttala bättre. Jag är jättedålig också att uttala
men hon är bra. Hon är jättebra att uttala också. Vad heter snälla? Vad heter betoning? Betoning. Så jag kan inte. Och sen har du någonting annat och som du planerat i framtiden? I framtiden. Ja, men på hösten så ska jag börja min master. Aha, jättebra. I Malmö, så det är på Malmö universitet. Men kursen är på distans, så jag behöver inte flytta. Hoppas jag är distans. Så jag behöver en vän här i Stockholm, eller? Ja, jag med. Jag vet inte hur kan jag träffa vänner om jag flyttar till Malmö. Ja. Det är svårt i Sverige. Men trivs du på din aktivitet? Vad betyder trivs? Är du lycklig med vad du gör? Är du glad med vad du gör? Eller vill du ha mer barn? Nej, inte nu. Inte nu. Vill du ha en annan man? Katt. Vill du ha ett jobb? Ja. Jag försöker att hitta jobb i Sverige, men det är jätte svårt. Man säger jag behöver att prata svenska och skriva svenska så att jag har mer möjligheter att hitta jobb. Men du kommer klara dig. Hoppas du också. Hoppas att du kan klara med dina studerar. Ja. Så amen. Amen. Ja. Nej, på svenska vi säger hålla tummarna. Aha. Hålla tummarna. Så hoppas jag att du enjoy. Du gillar. Hoppas jag att ni gillar i den här filmen. Tack så mycket. Tack så mycket. Vi ses för nästa gång. Vi ses. Hej då. Hej då.